Ja, den livesänder nu i alla fall, men det är en dålig strömning. Ja, men nu är vi live och igång här i alla fall i 3 sekunder. Så vi börjar om en snygg... Back in business. We're more right now. Yeah. There we go, David. Då har vi presenterat oss där. Härligt med det. Han sa ju välkommen. Precis. Helt enkelt. Nu får vi stänga av alla andra. Is it possible to make it the full screen for us to see what's going on? No. No. Yes. I'm not happy with that. I just have to fix my hair. Wait a second. Jag tänker ut några panik. Så, som sagt. Nu är vi jättelive och vi säger välkomna till Driftmagasin och vår första livesändning för året. Jag har precis haft en ungefär kvarts intervju här med grabbarna. De har berättat för er hur det har varit att köra på Mantorp park. Men jag rasade motorn och nu har jag byggt upp det lite snabbt. Så nu kör vi livesändning på riktigt och jag hälsar grabbarna från Team Ponydrift välkomna till Mantorp park. Där de har haft sin sponsordag som Rasmus Möller plockade hem i påsksladden 2014. Ja, Rasmus, så säger de då? Igen. Skitgött. Nej, men det har varit skitkul. Nej, det var fan trevligt. Det är supernöjd. Det är gött att kunna göra saker som man inte kan göra på Monty Track. Liksom. Kunna köra samma kurva om igen, bara den kurvan. Inte behöva köra helt jäkla varv liksom. Att kunna välja ut själv exakt vad det är. Jag vill bara köra Parisen, jag vill bara köra startkurvan, jag vill bara köra det. Ja. Välja det exakt vad man vill göra. Du vill inte bara köra åt ett håll idag? Nej, jag vill prova att köra då motsatt håll som är vad jag har fått veta nu, det rätta hållet då. Ja, det var väl fan rätt håll. Från början. Jaha. Från början då, gamla. Anti-clockwise from the start. Men Nej, men det var trevligt i alla fall. Så kunde man köra på resan på ett helt annat sätt. Du kunde köra lika snabbt, men du kunde åka mycket bredare. Så det var riktigt roligt. Vad har du lärt dig av den här dagen? Du har ändå varit helt ensam på banan. Du måste kunna ha testat. Ja, men liksom att du kan ju maxa bilen och liksom bara försöka köra så aggressivt det bara går och liksom åka så brett det bara går och ja, utan att liksom riskera att ha en bil bakom dig och att du snurrar runt och kanske då kan orsaka en krasch liksom. Så att det är liksom, nu kan man verkligen strutta vilket. Okej, ja, snurrar jag eller åker jag av banan, ja, that's it liksom. Det är fine. Har det gjort att du kommer köra annorlunda nästa gång du kör här? Hårdare, lätt, utan för banan klarar det och du klarar din bil. Ja, för fan. Så mycket pulver som den har fått nu i år så det är utan tvekan. Kan du berätta vad du har för hästar till? Ja, just nu har vi bromsat helt ner mot 10 år så att den är fullsmidd och högkomstkolvar och bass jävla ber och grejer så att vi har bromsat 740 hästar nu på 1,5 bars laddtryck då. Vi ska hem och byta lite spridare och sen så ska vi ladda på lite över 2 kilo så att kan vi försöka hoppas över 800-850 hästar i alla fall. Så det blir trevligt. Ja, alla vet ju inte vad Team Ponydrift är för någonting. Jag träffade de här grabbarna första gången jag var på Rudskogen för ett par år sedan och det var faktiskt första kontakten med drifting team. Det känns som jag har sagt det här förut. 100 år för. Alltså det var rätt så fränt när man kommer in i ett stort tält. Det är likadana med bilar. Det blir en helhetsintryck som är jättehäftigt. Man inte har sett det här förut. Vad är Team Ponydrift? Vilka är ni? Vad kör ni för bilar? Presentera gärna. Ja, jag kan börja. Mitt namn är Michel och jag är 40 år. Jag har väl driftat i många år. Men professionellt och på bana och på riktigt
måste jag säga sedan 2009, 2010. Och det var då med en Ford Mustang. Det var då jag kände att jag är för mogen för att hålla på ute på vägarna. Vilket man riskerar förlora körkortet och ja, förr eller senare kör man av vägen och skadar sig själv eller andra. Så jag köpte en Mustang och började köra på träningar och på tävlingar och anslöt mig till en motorklubb. Hässleholms motorklubb. Jag bor själv i Malmö. Och det var på det viset jag träffade Rasmus också. Rasmus som driftade faktiskt en go-kart på en av tävlingarna jag var på. Vi fick kontakt där och det dröjde inte länge förrän vi blev Jag var där som besökare. Du var för Ja, jag var där och kollade liksom. Jag tyckte det var rätt fränt. På den tiden körde jag drag racing. Så. Just det, junior drag racing. Ja, precis. Så då kände jag började vara lite då på träningar och tävlingar och tyckte att det var häftigt. Så. Fick ju lite connection där. Fick filma lite och jag tyckte det var mycket bra. Så det var kul. Och så fick du åka med. Ja, fick jag åka med. Det var ju... Så sa du, jag snurrade mycket men du får gärna åka med ändå. Tyckte jag var kul. Så var det kul. Ja. Får ni några frågor till de här så gå in på vår Facebook-sida och så ställer ni frågor i inlägget där jag presenterar den här sändningen. Så får jag säkert hjälp att hitta era frågor så ska vi svara på dem här. Eller? Är det någon som har en... Ja, tittar vi där så här. Hur många är ni till? Ni är 4 bilar? Vi har 4 bilar. Eller ni är 4 personer och har väldans massa bilar? Vi har ju växt från att vara där liksom. Michelle började själv 2009, 10, 11 ungefär där. Jag började köra 2011. Vi träffades ju 2010 då jag. Ja. Och så bestämde jag mig för då var det tid för mig att sista året jag körde drag racing och kände att nu måste jag klara mig själv och att nu kände att jag skulle gå vidare i alla fall med sporten så att kände jag bara att nu går jag vidare, jag ska sadla om så att jag köpte mig en driftbil då ju. En S13 då, en röd S13. Visste inte så jättemycket om bilar egentligen, men det fanns inte så mycket kunskap på den tiden heller när det gäller liksom geometri på bilen, med styrvinklar och grejer, utan man prövar sig fram eller så här. Men jag köpte den i alla fall så, och träffade Michelle ute på banan precis som innan och vi gjorde lite event tillsammans och då kände vi där i slutet av året att när vi körde på en show tillsammans att vi ska ta detta till nästa steg. Båda vi två var väldigt så här hungriga på att växa och lära oss mer och fortsätta och bli större. Så att då gick vi ihop till att bli ett tvåbilsteam. Så gjorde vi temat på bilarna. Ja, så vi hade ju namnet men vi byggde ju färdigt loggan och så byggde vi färdigt bilarna så att de såg identiska ut. Och i samma veva så sålde jag min S13. Jag hade den bara en säsong. Och så skaffade vi en färdig provbil från Danmark som var före detta Falken-bilen då. Till Falken. Så det var en S14 med buruppåt, 3 säten hela köret. Men det var ju liksom en fullbyggd bil, men den hade ändå bara 300 hästar. Men det var ju bra till att börja med. Jag hade ju bara en liten 4 på, vad kan det vara, 250 hästar eller någonting där. Så det var ju... Det jag körde med 4. Precis. Nej men det var ju skitkul liksom. Nej men så började vi där 2012 och du och jag var tillsammans där och vi gjorde ett bra vänster. Tillsammans. Vi var Danmark, Finland ja, visst. Och Norge och Sverige. Vi var hela Skandinavien. Om man vill starta, man sitter här och tittar, jag vill också vara med i ett team eller jag vill också starta ett team. Var ska man börja? Först så ska man ju satsa på en bil såklart. Och sen ska man ha ett team så behöver det inte vara många bilar. Man kan vara ett team för sig själv också. Det behöver inte vara liksom 4, 5, 6 bilar. Det är de flesta teamen även i liksom, i provserien, alltså i Sverige SM, de är ju en bilsteam. Alltså, det är inte ofta som det är mer än 2 bilar så att säga. Men det är inte så märkvärdigt egentligen. Det är ju bara att bestämma sig för ett namn. Har man ett namn så är det ju under den flaggan man driftar. Och sen är det ju proffsigheten man visar utåt såklart som är viktigt tycker jag. Motorsporten har ju haft driftingmotorsporten har ju haft en väldigt dålig stämpel i många år. Och kan vi göra allt för att sudda bort den stämpeln med att visa proffsigheten utåt tycker jag är det absolut viktigaste. Och därav
teamnamn, därav Promotion. logga, Facebook-kanal, inte hålla på och streetdrifta och så vidare och så vidare. Men det är ju alla de små grejerna som gör ett team. Att man hittar ett sätt att koppla ihop tillsammans med sina teammates där man trivs ihop och man bygger bilarna tillsammans och sen man är ute på banan och har jävligt skoj. Det är ju det riktigt ut på slutet. Och det är ju lite grann så man har dessa sociala medier också som man träffas på. Allt från Facebook till olika forum och sånt. Och det var ju där jag träffade Irvin 2011. 10. We had a meeting. 10 already? Yeah. Yeah, that's true. 2010 träffades jag och Irvin för första gången. Och då hade, and we was already on internet. Yeah, 9. 2009. Yeah. Det blir lite svengelska här nu för Irvin är ju alltså inte från Sverige. Tell us about how did you end up in Sweden in pony drift? Long story, but Make make it short and interesting. Yeah. When I started drift, that was 2008, or that was when I got my Mustang. I was having a Mustang then, same kind as Michelle's, Fox body, and nobody was drifting Mustangs back then, or nobody that I knew. Everybody had Nissans, BMWs, so I've started to search the internet on how I can make my Mustang to a better drift car. And I found this internet forum which was called Drift Life then, or Drift Mustang. And that was based in the USA. And there were only like 20 members there, because it was a really rare car. It's a kind of small circle. It was a really small circle. And and I was starting to be a member there, and everybody was very amateur back then, 2008. And we've started to develop our own things and make our own solutions in the forum. And Because there was like no parts, right? yeah, and help each other out. And then back in a year after, 2009, I see that another guy has come into the forum, pretty active, and I see Looking for help. I need help. asking questions, and I just see that on his avatar it says Sweden. Wait a minute, that's in Europe. So I started to chat with him on private messages, and I say, I mean, we should meet up. I mean, Sweden, Lithuania is like yeah, pretty close. It's it's very pretty close. close, And then yeah. I said, I mean, we're the only 2 Mustangs in Europe that are drifting so far. So as we knew, and we should really meet up. And of course, it was chat. And after a year, we did meet up. And Michel came to Lithuania with his Mustang. And I've booked up a small track that we could drift in. I came with my Mustang to meet him up, and he booked a ferry. He came with a ferry to Lithuania. It and, was really fun. Very Never Really expecting. nice. I had never experienced the Balticum before. Coming there. Yeah, but at the time was your girlfriend, Yeah. now more your fiance. They were standing when I exit the ferry with my Mustang with side pipes, and they had this big flag that says Drift Mustang. Yeah. And then a t-shirt with Yeah. Drift Mustang and my name on it, and they gave it to me, and it was amazing, Yeah. amazing. I can remember it as if it was yesterday. Yeah, sorry. go Yeah, on. and that's how me and Michelle met. I mean, we had the first time we met in the first hour, we felt like really close to one another. The mindsets were really together, and we really clicked with one another. And yeah, and that's since that meeting, we were really close on the internet, and so, and then I was of course busy with drifting, and Michelle was busy with drifting, and then Yeva, my girlfriend, started to build. I mean, she decided to build her car, and then we got a E30 BMW for It's her. a virus. The drifting is Yes. a virus. Yeah. She was into cars before, and that's how I met her, and thank God I met her. And Yeah, thank God. yeah, Now he's eating me up. and and then I got her into drifting maybe, but she wasn't into drifting before. And anyway, we started to build the BMW, and I started to build this very long project on my Mustang to make it
a very insane, powerful Mustang into a whole different level of a Mustang drift car. And Because it was like a street drift car. it was in the start of the build where I started to really change the level. It didn't even have a roll cage. It was standard 5-liter engine with a 230 horsepower. And after the whole build, it was a 1,000 horsepower Mustang. It was like a build kind of high step. It was a huge leap over. One piece Yeah, front, one yeah, piece rear. And, Tubular frames. But in that time, while I was building my car, we finished Jella's car, and with that car, we came to Sweden to participate in an event, and we met Rasmus then for the first time, and and we were representing them. And this was 2012. Yes. Yeah. First year, me and Michel was a team, 2-car team. You came also out. That was nice. And Jeva and Irvin was drifting the BMW at Mantorp. Yeah, we just came for one event to Sweden then with the car. And the car was just built, just finished. We have only tested it on a very small... Yeah, but anyway. Yeah. And now you're stuck here. And now after... No, we left again and we represented Team Point Drift there and for a year again. And so... Kind of like, I don't know how Like to it say was two teams. Yeah, like it was two teams. And They were Team Pony Drift in Lithuania. And one Mustang, one BMW. And we was here. And people were asking, well, what is this? We don't understand. Yeah, we don't understand either. But that's how it is. We are like official team. Yeah. That's how it is. We are good friends, and that's how it is. And then we talked a lot, and we said, "Are we gonna have it like it?" Because it was Skype, it was chatting, it was. We had like meetings even. Skype meetings. Like, I mean, we have decided that. Yeah, maybe everyone should come and, Erwin and Jella should come and live in here and we go to events together and we just spend the summer together, we spend the season together. And then I mean, we spend life together. and then from those kind of small Skype conferences, we grew and every week we had these Skype conferences which would end up in a 3-hour conference of talking about nonsenses and so on. And it was fun and that's how... And in the end, we had like the final Skype meeting, and you said that, we're coming on Monday. Can we fix an apartment? We're coming. We'll take was like we'll take one car. Both cars. We had 2 drift cars and 1 car. There was no trailers. There was nothing. They came on the ferry with 2 drift cars and which were street legal. With plate numbers and everything. In Lithuania. Almost. Kind of. They had plate numbers. And like customs and police was standing just by the ferry and like they're checking all drivers if they are drunk or whatever. And then they're coming there with like 2 drift cars and you're like. And me and Michelle came that morning with trailers because we had to pick them up, to drive them. It's legal, because Lithuania is Lithuania, Balticum is Balticum, but now we come to Sweden, we have to do it properly. So that we were sitting there waiting for them, and then the cops is stopping them, and but everything went okay. But we loaded the cars and we came to Malmö and now you're here. After long run, kind of. That was 2013. So actually, so it's 2 years. 2 years ago. It is. 2 years and a few months ago. Yeah. So in if we, let's it was see. the first event that we all participated in was Elmia, and that was now it's the 3rd Elmia we went all together in. It is. So. But for example, 2012 we got double up. We got a 2-car team. 2013 we get 4-car team. So we have actually been double up the team for 2 years. Yeah. It's actually pretty sick. But you don't have only 4 cars in the team. You No. drive each car. Yeah. But I know you have a lot of other cars. There's what we call competition cars. Yeah, this is competition. Each driver has its own competition car. Irvin has his, I have mine, Rasmus has his, Eva has her. And the other cars, do you just look at them or what? No, because jag har kört den. Och det är riktigt kul faktiskt. Team Polydrift Akademi. Eller Pony Drift Academy bara. Bara. Vi är Team Pony Drift, vi är team och sen har vi någonting som heter Pony Drift Academy.
Och hela grejen med Pony Drift Academy startade snart 4 år sedan. Och tanken var väl att vi hjälpte olika folk på olika träningar hur de skulle göra. Fast att vi egentligen var väldigt så här hyfsat nybörjare. Vi var hyfsat nybörjare. Det var så hade vi ändå lite tips. Alltså man delar alltid med sig tips och tricks. När det gäller körteknik och folk frågar hur ska jag göra det, hur ska jag göra så. Men man delar alltid med sig liksom om sin egen erfarenhet. Så det var på den vägen i så fall. Exakt. Och sen förstod vi att vi kanske har, fast inte alltid bäst, men jag menar, vi kanske har en kunskap som vi skulle kunna dela med sig av. Och du har väldigt bra pedagogik, att du kan lära ut. Och det är det som är viktigt. Många undrar liksom, hur kan man vara instruktör och inte vara bäst i drifting? Och det handlar inte om att vara bäst i drifting eller ha SM i drifting eller ha EM i drifting. Eller den bästa bilen. Det är inte det handlar om, att kunna lära ut drifting. Ja, men det kan du. Jag har faktiskt gjort 2 sladdar till en drift. Faktiskt. Och lite så. Det finns film på YouTube också faktiskt. Det var jättekul att testa det är jävligt på. skoj. Jag var lite rädd i början och man drar ju sån handbroms. Så tänkte jag, nej det är det inte. Och det funkar jättebra och alla som var med tyckte det var skitkul. Och det var alltid från någon som hade fått en present till någon som ville lära sig drifta på riktigt. Någon av killarna gick till och med en del 2 så att säga. Så han körde inte samma del som oss alla gånger. Utan ibland fick han lite svårare övningar. En mer invecklad bana. Ja, det var jättekul att se. Vi har ju olika steg i akademin. Och det handlar om att lära sig köra drifting egentligen. Och det handlar om att uppleva drifting. Det behöver inte vara någon som är motorsportsintresserad. Det behöver inte vara någon som är kille eller tjej. Det behöver inte vara ung eller gammal. Det kan vara vem man vill, hur man vill, när man vill. Alltså det är det som är lite häftigt. Jag har haft folk från 10 år. Alltså min son är 10 bast och han har kört drifting på akademin. Driftingskola. Men vi har haft folk som har varit 75 år också som har varit och kört. Och det har varit folk som har kommit som inte ens vet vad bakhjulsdrivna bilar, att det finns bakhjulsdrivna. Alltså folk när vi gått igenom teorin i lokalen och berättat om vad drifting går ut på och hur man kör. Och sen på med hjälmar och sånt. Är bilarna framhjulsdrivna? Nej, de är bakhjulsdrivna. Du menar framhjulsdrivna? Nej, bakhjulsdrivna. Alltså de har inte ens koll på att det finns bakhjulsdrivna bilar. För i dagens samhälle så är ju de flesta bilarna framhjulsdrivna. Och det kvittar var man kommer ifrån och vad man har för bakgrund. Drifting kan alla lära sig. Ja, men det är jättekul. Men på Sturup är ni håller till? Ja, vi har en coolbana på Sturup Raceway. Och banan byggs ut efter nivå efter deltagare. Så vi kan ju ändra på banan bara med flytta och pojkorna fram och tillbaka. Och så lär vi ut teknikerna så att man verkligen behärskar basics från början. Hur initierar man en drift? Hur bibehåller man en drift? Hur hittar man balansen i bilen med bilens vikt i sin fördel och så vidare. Och allting från transition till figure eights, 8 och så vidare och så vidare. Och framförallt det viktigaste är med att man lär ut det och rätta till felen. Ja, alltså varje förare gör fel på ett eller annat sätt. Vi själva också på olika sätt liksom. Men jag menar att du kan som instruktör kan hitta att du gör det här fel. Du ska göra så här istället så kommer det gå jättebra. Och så du sparar så mycket tid för folk liksom, jaha, det är så man ska göra. Och det är nästan, jag tror nästan om vi liksom går bak i tiden då från att vad vi är idag och vad du sysslar med. För det är du som driver akademin. Du och Irvin driver akademin och instruerar håll. Och går vi tillbaks till när du började så det finns ju inget mer än vad du hade önskat än att du hade haft någon som kunde. Du visste ingenting. Irvin visste, ni har ju bara egentligen improviserat vad ni tror så här ska det gå till. Man kollar på YouTube-klipp utan det har liksom blivit att man har fått lära sig själv helt enkelt. Hade ni kunnat haft en coach på er sida så hade ni lärt er så här fort. Och det märker man ju på folk som kommer in i sporten idag. Det finns så mycket mer information, det finns så mycket bättre. Alltså du bygger en bil så mycket bättre idag, så enklare liksom. Jag menar, if I look at the new drivers that eller typ, Rickard Ivars, han har liksom, kom ju bara in i sporten bara så här, pang boom. Har hyfsat koll på hur en bil är, har bra känsla för det, har byggt en jäkligt bra bil från grunden liksom. Och så bara kört. Så det var ju... Ivar kör rakt fram med en fot istället. Så han är ny, alltså inte med en motorsporten men ny på driftingen. Men man har den lite känsla med att, men sen så får man hjälp också. Så
så mycket och du menar du kan ju bygga en bil. Det Rasmus sa det är att alla gör vi fel. Ja. Det gör vi alla hela tiden. Det är bara så. Grejen är en provförare kan mer eller mindre hitta sina egna fel. En nybörjare kan inte hitta sina fel. För de vet inte vad som är fel och rätt och de saknar kanske lite den här känslan på att man inte har riktigt fått in den så att säga. Så nu när vi kommer till en ny bana så kör vi den och så ska vi känna okej, fel linje, bra, initiera för tidigt, initiera senare, fel växel och så vidare och så vidare. Men en ny förare som bara har börjat eller ska lära sig den här motorsporten så tar det väldigt många timmar innan man hittar rätt ratt, rätt spak, rätt tid, rätt time. Allt det här tar lite tid. Och akademin är en liten genväg in. Alltså, Så egentligen alla ni som precis har börjat och sladda och tycker det är skitkul. En rekommendation att verkligen gå den här. Har man kört så finns det mer avancerade kurser där man kan be om att få en skräddarsydd kurs. Jag menar, den är väldigt bred av sig. Som sagt, det kan ju vara som ren coachning. Men vi lär ut i våra academy-bilar. Vi har 3 stycken Mustanger. Ja. 3 stycken 5 liters V8 Mustanger. Som är driftingbryggda från grunden. Och dessa bilarna klarar av de flesta mindre banor i alla fall. Kanske inte Mantorp som här, Paris-kurvan, men annars ligger de på 350 häst och det funkar väldigt bra. Men det viktigaste är att komma, ha roligt, få en känsla för vad drifting går ut på. Det kan vara en medåkning, man kanske vill köra och bara åka med för att kolla vad handlar det om. Man kanske vill köra en halvdag, man kanske vill köra en hel dag. Man kanske vill man bara köra en halvdag på riktigt? Det hade jag alltid nöjt med när man började sätta sig i bilen och äntligen börja förstå hur man ska dra den spaken. Där ligger det kolla. Han är med. Ja, alltså man vill ju bara köra mera. Det är ju en addiction, det är ju en virus där med det är ju hur kul som helst. Det bästa är med driftingen, det är, om jag säger just nu akademin i driftingskolan, det är när vi lär ut folk. Oavsett om det är kille eller tjej. Jag kan berätta att det har varit över 500 hittills. 30% av dem har varit tjejer. Och det har vi räknat ut var i slutet av förra året. Och det är vi jätteglada för. Först och främst för att vi vill visa att det är inte bara killar som kan köra bil. Även tjejer kan. Och därför har vi bästa beviset här bakom oss. Så att även killar kan köra. Nej men alla, det kvittar. Det är det jag sa i början. Oavsett åldern eller ja men det är ju verkligen skitkul. Det är jätteskoj. Men många som har varit i akademin är ute och kört twin med oss ute på de stora banorna på gatubil och Rudskogen och Mantorp Park och överallt. Och det är ändå killar som har varit hos oss på akademin och lärt sig basics i vår lilla bana med våra bilar. Och sen har de köpt sina bilar eller byggt bilar och så är vi ute och twinnar med dem. Det är häftigt. Och då har vi ändå hållit på sedan 2009, 2008, 2009 och tills nu. Och så kommer en kille och är på akademin en nivå eller 2 nivåer. Och sen är han ute på stora banor och driftar med oss på de stora banorna. Det är rätt så. Det har väldigt många positiva sidor. Men som sagt, vi coachar folk. Alltså det är inte bara att vi kanske har folk som kommer helt utifrån som vill ha en upplevelse. Utan det kan vara coacha folk med sin egen bil eller med våra bilar. Det kan alltså redan driftare som bara, jag behöver finslipa på lite detaljer, jag behöver ha lite hjälp. Jag behöver ha den här coachningen, säga till vad gör jag rätt. Nej, så det är akademin. 3 stycken bilar där. Så sammanlagt har ni 7 bilar? Vi har 7 bilar nu, som det ser ut idag. Så vet vi inte vad som kommer. Jag hoppas inte det blir mer. Men jag tänkte, det hade varit roligt om Irvin får berätta om sin bil. Vad han håller på. Ja, det är faktiskt jag och säkert väldigt många av mig nyfikna om för att det var ju en stor krasch förra året. Yes, there was a crash. There was a small crash. An incident happened. Something went wrong.
tell Yeah. us. But it was at the finals of Drift All Stars in Lithuania, in your home country. Yes, in my home country. Well, how embarrassing. No, I'm asking. But the Mustang lost control on one of the corners. Well, something broke in. Something broke in the front Yeah. suspension, which we don't know. Yeah, because It's pretty hard to see that now Yeah. after when Or after. everything is crashed. So After the wall. yeah. So Are you okay? yeah, I'm fine. I'm good. I'm as good. I'm good as always. Yeah, but the car isn't okay. No, the car is junkyard now. yeah. So most of the car is sold out, but many parts were of course damaged. Yeah. Especially what has to do with engine and front of the car. So what do you drive today? I Or drive a next week? Citroen Berlingo. Thank you. Well, that's my daily, you know. That's Okay, all what do you about. take with you to Gothenburg? I will try to take Nissan this year. Yeah, you got a good quality car. Yeah. Well, Team Conrift's car, I mean, Mustangs is getting lower, so yeah, they just die, all of them. No, Not yet, not not yet. yet. No, there's one. Not yet. There's not yet. one competition car left, so let's see. Don't worry. Well, Nissan's all over the talking place. about Nissan quality, there's almost nothing Nissan left in that. Yeah, that's true. It's just a Nissan chassis. Yeah. Kind of. So what's inside then? At the moment, empty. No, What but will be inside? it's gonna be full. I'm trying to build a fully pro car, fully competition ready car. Trying to have no faults, no flaws in it. Trying to have everything best. Starting off with suspension, which is gonna be front and rear steering angle and rear suspension kits from Weissfab, of course, which is the best product from everybody's experience. If you look at Drift All Stars, Yeah. 1, 2, 3 places are all Weissfab, and yeah. And we have been Look at- we look are at running Rasmus. my car for 3 years now, so Yeah. it's definitely. I mean, proven stuff. it's a proven product from everybody. And then as for suspension goes, from coilovers, I'm getting also a new in Europe product, but well tested and the most professionally drift developed coilover set of field suspension, which is drift Formula Drift product from Audi Bakchis. Which And, came second yeah. now in the first. Round. And Wow. he has his own company of making suspension products, coilovers only, and specifying in that. So he's a master in dampers and car suspension kits and everything. Which is the key today's Which is the key in today's motorsport, because in drifting everybody has horsepower. Doesn't matter how you make it, you have horsepower. Everybody has good tires, so it comes to very end details. Small detail, yeah. Exactly, who has a little bit of a better grip or so. And anyway, I want to make the car perfect. I don't, as good as the Mustang was, it was probably as good as it could be at the moment. It wasn't as perfect as a drift car can be, and I want this car to be as perfect as it can be. So I'm doing all my best to make it good and to make it perfect, and to make, for me not to think that, damn, the car failed me again. I mean, the next mistake I make, it's all up to me. And yeah, so that's what I'm trying to do. I'm trying to build a car that is going to be flawless. Really good luck this year, I hope. Thank you. Unfortunately, Irvin has put, I have to just say this because it's the truth. Irvin has put all his hours and all his time, all this winter into building, my engine on my car and helping Eva with her build. I mean, Eva had her car at Elmia now, and I had my car at Elmia. And Irvin's car was not at Elmia.
and that is because of reason. He has put his car aside and put my car as priority and Yeva's car as second priority, just to make them be able to come to Elmia, and that is, yeah, I don't know how to. That's say. drifting. That is drifting. That's our crew is. That is beyond drifting. That is beyond team spirit. That is beyond anything. It's amazing. It's And, family. It's family. For I sure. cannot express the thankful and I cannot express my appreciation in any way because there is no words to do that, and I hope he knows that because it is amazing just putting your own car aside, leaving it an empty chassis, and just building other cars to make the team go forward. But we had Elmia and we had to be there, and we had booked a stand, and we had an academy stand, and Rasmus had his shows to do daily, and we had Postsladden where actually me, Rasmus, and Irvin was supposed to compete in, but we got 2 cars out of 3 cars to compete in Postsladden, which was pretty okay still, due to the circumstances. I would say it was very good. Yeah. Being on what we've been aiming for. I'm not sure We it's have had full. one car that was completely newly built. Like as we said, like Michelle's car was having a new engine, new gearbox, new front suspension, everything almost new in the way it drives. And the way also, when we went to Elmia, we have dynoed the car The night before. so it was a And we did the wheel alignment Yeah. in the 5 o'clock in the morning before we left. Seriously. Yeah. We have Via Nor Via Nor, opened our at park. 5 o'clock to Just do the to wheel get- alignment so we could come to Elmia. That was nice. Sick. that was very So my shakedown was at Elmia for Yeah. all the people. So the car wasn't tested, and if somebody would look at Michel and say, "Oh, he has the power, but he didn't manage to drive it," he came number 10 in all of the best drivers in Scandinavia at Volkswagen, and he hasn't even tested the car before. And that is a result. And also, never been driving a turbo car Yes, before. exactly. So that's That's pretty. the I'm 40 years, I've never driven a turbo car before Elmia. I swear to God. That took my virginity. It's true, it's true. But yeah, it was fun. It was nice to feel some power. As maybe some of you know that I've been driving Mustangs and I've been driving NA cars, natural aspirated, and I never had a lot of power, ever. I was always running lowest power, and yeah, in all my years on the tracks. And after talking with my teammates, they convinced me of, you don't need to run low power, we can make power for you and help you. Are you naughty? Got a car. Yeah. But anyway, we got a M60, which is a 4 liters V8 turbo in a Mustang, and that has never been done. Many people has put a V8 BMW into Nissan or into many cars. Yeah. But never super, but never the other way around. So it's an odd build, which is the cool thing about drifting. You can build anything however you want. And people 2 years ago was very pissed off how we put a Camaro Cup engine, Chevy engine into the Mustang, and there was like these 4 people like, wow! And now they're even more wow! You know? They're crying, yeah, fucking Americans. It's nice to wake up people and show them that we don't care. We mix whatever parts is good, and we get the horsepower and so on, and that's what's important. We have fun on the track. So you're happy about this Elmia? I'm happy about Elmia because it was my shakedown, and it was fun to feel some power. I never had power in my car. I was always using my techniques and the weight of the car to throw it back and forth. Now I could see the hitting points, and I would just clutch kick, and I would reach it with no problem.
problem at all. I could steer the car from behind. I was never able to do that. I need practice, of course, like any other guy, but I will get there, so that's no problem. Just some more hours, and it's good. Pretty good kickstart, I would say, for this year. Okay. We cannot forget about Eva. Yes. Eva had a very nice car at Elmia. You saw it, Very nice. and you also saw it. The BMW E30. And you had it on a lift, so you Yeah. can see it Yeah. from under. It was really cool. It was on Vertex Wooden's Mantorp, and Eva has been working. She works more than full time. I would say she works 120%, if not more, in her job in a restaurant. Then she would come to the garage, work on her car. I don't know how late, but very many hours, just to make it ready for Elmia. And the whole car has been grinded down to the bare metal, right? Yeah. To the bare metal, and then We have flipped the car around. Yeah, They have flipped the car around and grinding down everything and put primer, put new paint on. There's no anti-corrosion. It's also, Eva could also tell maybe about her car, but when we have heard, it's the same E30 that we came to Mantorp with. 2012. Yeah. Yeah. So then It was white at the time. Yeah. And it's the same car, but the first time it was built, it was all time-wise, and we built it on how we know it. And of course, that was many years ago, and back then the level, it was just trying to build a car that would work for some time, and it did work for some time, and it was all built like on. For cheap Yeah. money, Yeah, it was like. It was as budget. cheap as it could be, as good as it could be Yeah, for the money. yeah. But now it's all to change. It's all as good as it can be in every detail part that matters. So everything that matters is good, and everything that can be looking nice is looking nice, and yeah. Details is very no, important. you think that Details. you're changing your mind. Like Yeah. before, you just think like, okay, it's okay if it's working. Yeah. Now I like I wanted to want be. more. I wanted to be really good, not only working. I wanted to last also. Yeah, Yeah. the car And that it's- looks good, and it's not like you're making car, but it's just to drive, but it looks like that. It's like in the Nissan that I'm gonna build now, and like the same in the Eva's case, the car has to work good and look good while working also. Yeah, it's really looking good. It is. I can really tell. And it's also, you know, when you make a car look good while and working good, when you have to You fix fall it, in love with it. Yeah. And you fix it with you passion. have the passion to Yeah. fix it also, because you get under the car, it's all white and clean, all nice. It's just nice to work on. And It was like last year. I didn't want car anymore. I want to sell. Yes, to sell that car. To give up. Yeah, last year Eva didn't drive. She had a break just to think about things and, get away from it. It can get too much sometimes. I mean, people who are listening to this and will understand that sometimes it gets too much. It does get too much. And many people start this motorsport and get into it and they can't continue because it gets too much. And especially the way we do it. Yeah, The way we do it is. it's 120% all the time, all the time. Always, yeah. Yeah. It is, really, it is. We never take a break from this. We live it, we breathe it, we eat it, we drink it. Cheers. And we do it years and years and years. That's actually pretty Yeah. sick. Use We the think kitchen. about it. Use the kitchen. Har vi fått några frågor på... Nej, jag hoppas att livesändningen i alla fall är igång. Den är igång. Vad härligt. Det är lugnt. Ja, den brukar vara lite fegare inne, men det kommer sen. Det kommer när det kommer sig. För här bredvid oss Team Hondift så har vi ju inte hela, men 3 tappra från MT Skandia. Ni är här för att förbereda lite för Mantorp Park på lördag. Ja. När vi kör dödsskriftbreak. Ja. Men ni har ju varit här idag och tjuvkikat lite. Kan ni inte bara ge oss en känsla av lite rök i
alltså jag har suttit på jobbet och jobbat hela dagen så jag fick de här sista 10 sekunderna ungefär. Men jag har suttit och varit hemma och känt blå himmel och rök och allting och bara längtat att ha det så underbart som... Absolut. Ja. Absolut. Det luktade däcksrök, det lät mycket, det gick brett. Det som... De tog hela Parisen, det var askul att Så det se. kanske inte är omöjligt att vi får se drifting åt rätt håll eller fel håll på Mantorp, eller? Det får du prata om Mantorp Park. Ja, det lovar jag att jag absolut ska göra. Finns det någon anledning ni som har varit, eller som känner till det? Varför bytte de riktning? Jag kan inte säga, jag har inte varit med så länge, men jag tror att det var säkerheten. Av Det samma var säkerheten. ja, det var säkerheten. Man kan ju inte riktigt ändra på banan rent säkerhetsmässigt. För den är byggd, alltså till exempel olika utkörsportar. Det finns ju risk att du kan liksom krascha bilen där. Liksom. Däremot så vet jag att de har alltså 2014 kört en tävling mot fel håll. Om vi nu säger fel håll, så som vi kör idag. Sen hur de gjorde eller inte, jag var inte själv här så jag kan inte säga. Men även 2012 så kördes det också. Och fel. Ja. Så det är ju inte omöjligt. Nej, det är inte omöjligt. Det är ju spännande att Det är se. lite säkerhetstänk inför, men det vore jättekul. Men berätta om lördag. Vad vet ni om lördag? Vad har vi att vänta oss? Kommer vi få lika fint väder på lördag? Hoppas det. Men det är väl ni som bestämmer sånt? Absolut, Ja. klart att vi bestämmer. Vad du kan vänta dig är att vi kommer att ha många av påsksladdens förare här. De är ju alltså här inbjudna. Så vi hoppas att många av dem kommer. Även De flesta har sagt faktiskt. de flesta har. Jag vet att Mantorp Park har lagt ut, nu börjar redan, vilka som kommer i helgen. Men jag har väl fått en för sådär ett hint att ungefär ett 50-tal är anmälda. Wow, 50? 50-talet är anmälda ungefär. Oj. Sen får vi se om alla kommer. Ja. Så att, ja, jag kan väl bara tala om att våra tekniker, de som sitter här, öppnar klockan 8 så kom och besikta, kör, ha kul, träffa våra driftingförare som även tävlar. För det är ju också ett tillfälle att lära mycket. Ja, det finns ju 2 banor i helgen eller vad man ska kalla dem för. Precis, du har ju även en prova på, alltså en driftingbana i depån där du kan åka och prova på med koner och liknande. Men det jag menar är att det finns ingen förare som inte säger kom inte hit utan kom in, prata. Och det är just det som är grejen. Driftning är en motorsport för alla. Ja. Alla. Sen om du kommer med din Volvo, har aldrig driftat förut, eller om du har kört SM i x antal år som vissa har gjort. Alltså det spelar ingen roll, det är ändå en stor familj. Alla vill hjälpa till att ta oss framåt. Så att jag tror att vi kommer att få en jättetrevlig lördag. Det är jag helt säker på. Alltså inga tvekan. Med tanke på påsksladden, om jag får ta upp den igen, så ja, personligen en av Sveriges bäst arrangerade tävlingar någonsin. Jag hade skitkul hela tiden och jag hoppas att det smittar av sig på hela den här säsongen. Bästa vädret ever och enormt startfält. Och publiken, jag menar det är det som hela grejen som jag kände att det är på den minsta banan om vi ska säga på det. Absolut. Ja, det är det. Nej, men alltså, för det Så alla här publik som bara sitter där hemma och funderar på men vad ska jag göra där? Ni ska komma hit och heja och skrika och ha det är jättekul. helt sjukt. Alltså, det folk skriker, det är helt galet. Och, vad är det, 5000 i publiken tror jag de sa? Jag menar 5 och 6 000 människor i publiken har med max på Mantorp Park. Så helt galet. Och det är peppet att kunna bjuda på en show. Även, alltså det är helt fantastiskt. Och jag förstår det nästa år. Klart att du gör det. Klart. Och då kommer ni med fler än 2 bilar. Vad sa du? Då kommer ni med fler än 2 Det var bilar. ju förhoppningsvis fler, så att, absolut. Nej men det är grymt. Påsksladden är fruktansvärt kul. Den har kommit för att stanna, det har bevisats nu. Absolut. Ja, det hoppas jag verkligen, för det var enormt kul. Jag kan tillägga en grej som är rätt så intressant som inte många vet om än, men som kommer snart i Bilsport och massa andra tidningar. Det är att på Vallåkarträffen i år, 2015, på söndagen. Vallåkarträffen är ju 2 dagar i augusti. Jag tror det är 15 och 16. Brukar vara mitten Mitten av augusti där. Och
och på söndagen, vilket är alltså andra dagen, så kommer vi anordna en Gumkhana drifting-tävling. Och det innebär en tävling som är väldigt lik påsksladden, väldigt lik Drift Shifters, om ni har sett Drift Shifters med Mad Mike i Oakland. Det kommer vara en bana med många olika hinder och det kommer vara 16 toppförare som deltar i den. Och så blir det topp 8, topp 4 och så har vi 1, 2 och 3 efter det. Det låter riktigt kul. Det kommer bli riktigt, Alltså riktigt mer tävlingar av den här typen. Exakt. Det blir mer back to basic och back to att det ska vara kul. Det ska vara roligt, det ska vara och lite grann att det är lite mindre skada här och det ska bli en översikt över hela banan för publiken. Vallåkarträffen har ju snittat över 20 000 pers varje år nu och det kommer de säkert göra i år också. Lite grann att vi inte bjuder bara på en drifting show i år. Försöka höja nivån. Vi ska höja nivån, vi ska visa alla vad drifting går ut på. Det handlar om precision, det handlar om sideways, det handlar om action, det handlar om show, det handlar om rök. Och det kommer säkert bli en jätteintressant tävling och då vill vi också att ni kommer. Ringa. Det kommer bli riktigt bra. Bara ringa. Du vet vart det finns sig. Ja. Ja. Ja, men alltså inför helgen här. Alltså, Så det att, kommer nog bli riktigt kul. det kommer. Blir det lika mycket däcksträck som det var idag? Så- Då blir det bra. Ja, det ser jag verkligen fram emot. Så, men om man vill träffa er från Pondydrift, då blir man sett på någon av årets gatubil-event på Mantorp Park är 12-14 juni. Och ni är välkomna hjärtligt att man får komma in i eran hytt tänkte jag säga, i tältet och Absolut, snacka, det kolla över alltid huden, välkomna. Absolut. prata tips och idéer och inspiration och bara säga hej. Absolut. Vi Kör har lite olika crazy bilar, cards kanske? olika bilar, olika motorer, olika byggen. Det är väldigt roligt team att titta på för vi har ingen bil som är lik den andra i sin setup eller någonting. Och sen har vi ju massa crazy cards som ni får gärna prova. Det är de här små galna som jag fick prova på förr idag. Om ni ska vara så nu var livsfarligt det där, jag höll på att välta. Fast det kan man inte säga dem, men det Det kan man jag är faktiskt säker inte. på det. Vi Det är får ta en test någon dag du och jag. När jag vågar lite mer. Det var livsfarligt. Absolut. Det var jättekul att ha er alla här. Är det någon mer sista ni skulle vilja så här eller bara puss och kram? Nej, puss och kram och ni som gillar drifting eller motorsport, det är bara att ansluta er till närmaste motorklubb och kolla upp vad de har för träningar, tävlingar och så vidare och kom med er gatubil, alltså med er vanliga daily driver och testa på drifting så länge den är bakhjulsdriven. Det behöver inte vara probilar för flera 100 000. Det kan vara en vanlig 740 whatever för 5 000, 10, 20, 30 000 whatever och prova på för det är så jäkla skoj. Det var det. Ja, tack jättemycket för att ni tittade. Jag hoppas att vi ses på lördag och ni kan ju bara ana att vi kommer sända live fler gånger. Så ha det jättegott så hörs och ses vi. Ha det! Cheers! Cheers motherfucker! Gott! Jag vill hälsa till min mamma, min pappa, min bror, min syster, min kusin. Nej.